Hörs det eller? Det är på. Okej. Okay. Ja, hej. Vad kul att vara här. Fantastiskt. Vem var det som sa lycka till när jag var på väg upp här? Där. Det var så jävla kul. Jag kommer och så bara lycka till. Och han, blicken i ögat var typ som att jag gick in i lejongropen. Så jag kände att jag var på väg ut avrättning här. Men vi får se hur det går. Jag har med mig några hjälpmedel här. Timglas heter det så på norsk. Yes. Och så har jag den här som jag lånade av min gode partner Jan Arne. Och så en iPhone. Så det är egentligen de här tre hjälpmedlen som jag vet inte om man får ha det. Men ja, nu vet ni om dem. Jag ska berätta vad de betyder sen då. Men storyn är egentligen bara kort bakgrund då. Att jag startade ett sällskap som heter MediaPilot som är medieanalyssällskap. Startade i Sverige, det var ganska exakt 8 år sedan. Första tiden... var rätt klassisk entreprenör, jobbade dygnet runt och man är uppkopplad. Det var sociala medier hade precis startat igång och börjat explodera. Så jag jobbade väldigt hårt, det var prestationsdrivet, vi växte, vi anställde folk. Det var göj som vi skulle säga, det var en jävligt kul resa. Efter 4 år så blev jag lite lej på det och vi hittade på något nytt. Eller någon ny utmaning, någon ny utfordring. Och då blev det så pass att vi valde att starta upp en ny marknad. Och den marknaden blev Oslo. Så vi startade upp kontoret här. Och då började med att vi gjorde det idiotiska misstaget att skicka hit mig. Eller det var väl egentligen jag som kom på att jag är nog bäst till att lösa det här problemet. Så jag tog en enkel biljett med, då vet jag inte ens om Norwegian var stort, men det var väl det. Och så åkte jag hit, jag hade precis gift mig. Med min nyblivna kone Jennifer. Och hon blev, jag vet inte vad ni tjejer skulle säga om. Mannen, nygifta mannen försvann till Oslo och försvann iväg. Det blev en liten kris kan man säga. Jag var här måndag till fredag. Åkte hem till Stockholm på helgerna. Men det gick väl ändå liksom hyggligt. Men i det och samband med det, det här var väl 4 år sedan så... gick en av mina släktingar bort. Det blev liksom jag fick mig en tankeställare. Jag hade jobbat jävligt hårt och bara kört på, inte tänkt efter, inte känt efter heller hur, ja det var jävligt kul, men vad ville jag faktiskt prioritera i livet. Så det var nog i samband med det som jag också såg en artikel, och det var där den här iPhonen kommer in. Och nu ska jag testa en liten norsk-svensk grej här. Rubriken löd ungefär så här: sittkissar du? Tissar, sitt-tissar du antar jag på norsk då. Så den frågan går väl ut till alla er här. Ja, tjejerna förstår ju att ni sitter ner när ni kissar. Men hur många män sitter ner och kissar? Upp med hand. Hur många män? Var inte blyga nu, kom igen nu. En svensk, ja det är jättebra. Ja, det är några som vågar. Och nu undrar jag så här, och jag kände igen mig, jag läste den artikeln bara fan. Jag sitter ju ner och kissar. Fast bara på jobbet då ska jag tilläggas. Och anledningen till att jag ja det här låter jättekonstigt. Men anledningen till att jag gjorde det var för att, och det var det artikeln handlade om, att vad fan är det som händer? Han som skrev artikeln då: jag sitter ner och kissar för att få 60-120 sekunders peace and quiet för att kolla mina sociala medier. Och det var precis så det var. Liksom. Media, det var bara så jävla stökigt och fart och fläkt på kontor och folk ryckte i mig. Så jag, när jag gick på liksom, toaletten, jag bara, nu sätter jag mig ner. Och så kollade jag hela min feed och det var lugnt, peace and quiet, fantastiskt. Men när jag läste det, jag bara, fan det här är helt psycho. Vad är det för livsstil? Det är inte hälsosamt på något sätt. Så och det var väl i samband med det här då också som jag började läsa om. Vem var det som pratade om det? Nämnde ordet life plan av talarna tidigare idag. Det var någon som pratade om det. Nej, det var det jag pratade med. Tack, förlåt. En företeelse som heter Life Plan. Då är liksom i samband med det här. Det var lite kriser med Jennifer. Och morföräldrar börjar dö. Och fan, vad är det som händer? Life Plan är att du gör en business plan för ditt liv. Så tänk dig att du har ett sällskap. Då driver du med att göra en vision. Och mål, och långsiktiga, kortsiktiga HR-plan. Och det är höger och vänster. Men jag hade i alla fall väldigt dålig struktur på vad jag faktiskt drev med. Så då gjorde jag min egen lifeplan, jag skrev ner mitt manifest, liksom min bucket list, vad jag ville göra innan jag skulle dö. Ja, 2 sidor dokument mer eller mindre, och så försökte jag börja leva efter det där. Och i samband med det så kopplade jag då ihop med att jag ville ut och resa och se världen och få lite nya intryck.
Vi lyckades ansätta en jättegod daglig ledare efter det, Jan Arne i Norge, så jag kunde åka hem till min fru. Det blev ingen skilsmässa, utan hon är kvar, tack för det. Så nu har jag, min andra fru, nu har jag lärt mig den läxan. Sen var jag tillbaka och var vd och grundare på Mediapalett i Sverige, jobbade vidare där. Efter det tog 1,5 år, sen sa jag bara, nej fan, nu ger vi oss ut. Och då skulle jag ta det här snacket med vår styrelseordförande som jag då hade tagit in. Och det är en liten kul story, för vad som på intron de sa, det kanske inte är någonting man gör, att bara, jag var grundare, jag hade byggt kulturen, jag hade nästan byggt in mig själv. Folk tog mig för givet att jag var den som drog in pengarna, och fan, om man hade problem med frugan, då pratade man med Martin. Eller liksom, Martin var den man pratade med. Och gick jag till Hans. Hans är vår styrelseordförande. Han är inte sociala medier, så jag tror inte han kommer se det här med honom. Men han är en väldigt formell man. Han har varit vice vd på Ericsson. Han är 70 år. Han är alltid kostym. Han är väldigt... Jag tror inte att han liksom är så inne på att finna sig själv och yoga och Bikram yoga och resa jorden runt. Så det var det jag satt liksom dagen innan jag skulle ta upp det här från honom och bara, fan, vad kommer han säga om det här? Och mycket riktigt så blev det liksom när jag satte mig ner med honom och så, ja fan Hans, jag ska resa jorden runt så här, så vi får hitta någon bra lösning här. Och det, reaktionen blev ungefär så, det är så samhället är uppbyggt. Han kollade på mig som jag var blivit grön och landade från Mars liksom. Vad fanns, ja, okej, han blev helt tyst. Men sen så sa han bara, okej, fine, gör det då. Men du får ingen lön, du har ingen garanterat jobb när du kommer tillbaka. Alltså det är så man jobbar i en styrelse. Han är otroligt professionell, så han sa bara, gör vad du vill, när du kommer tillbaka så får vi se vad det blir av det. Och det spelar ingen roll, även om jag hade min egen liksom lite som den här naiva tanke, tänkt liksom att nej, men det är klart jag kan resa jorden runt och då kommer jag få massa inspiration och det här kommer bli någonting bra. Men det var väldigt svårt att förmedla det. Jag kände omvärlden var inte alls, det var svårare att disconnecta från världen än vad jag hade förväntat mig, om jag säger så. Men ja, beslutet var ju taget och min fru hade fått tjänstledig, säger man så på norsk också. Permission, tack. Så vi satt oss på planen och då kände jag bara, fan vad skönt. Det var liksom fantastiskt ögonblick. Jag hade köpt en enkel biljett till Bangkok. Det var typ det vi hade planerat. Men jag hade varit rätt duktig på också att vara lite så här lesson learned, om ni nu ska resa jorden runt, att disconnecta från allting. Jag hade, ja men obviously finns det inget, jag vill inte ha något internet, så jag tog bort alla sådana appar. Jag sålde bilen, båten, hyrde ut lägenheten. Egentligen försökte jag kapa bort alla fakturer, alltså all typ av, all koppling till omvärlden. Vilket sen skulle visa sig på resan var det bästa jag gjort egentligen. Men det var också den största chocken. För det är, när jag väl landade, så det är det den här ska illustrera. Den ska illustrera tid. Första 2 veckorna på resan så var det klassisk semester, sol och bad och mycket drinkar och allt sånt där som man gör på en ferie då. Men det blev också efter 2 veckor, jag är rätt rastlös om jag gillar att göra Bikram yoga och crazy stuff sådär. Så att då blev jag uttråkad. Jag pallade inte ligga och dricka sangria på stranden längre. Så då, och samtalsämnena med Jennifer började ta slut. Det var liksom så här, jag tänkte, alltså du har så mycket tid. Eller ni har ju aldrig varit på semester, så det är klart ni fattar det här också. Men jag hade tagit bort egentligen 95% av det livet som jag hade innan. Och kvar hade jag bara 5%. Och av dem var väl Jennifer 4. Så det var liksom... Och våra samtalsämnen, det låter som att vi har världens sämsta förhållande här. Men liksom, vad pratar man om på resan? Ja, men vem är du träffade? Det var kul att åka vattenskidor, det var kul, god drink, var det bra tajmat, bla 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 liksom. Och egentligen så, den där, det tar ju liksom, efter en kvart på frukosten så har du avhandlat hela gårdagens events. Och då har du fortfarande 14 timmar kvar på dagen, då du ska liksom sitta där. Så det var liksom, det var bizarr. Då blev det liksom frustration, blev lite irriterad på varandra. Jag började kolla upp att vi skulle åka på så här Vipassana. Är någon som kör mindfulness och yoga? Vipassana? Är det någon som har varit på Vipassana? Fan, det hade jag hoppats på. Jag fick inte åka på Vipassana. Vipassana är en 10-dagars retreat. Då du ska vara helt tyst. Du ska meditera. Alltså du ska vara helt tyst. Ni märker på mig att det kan vara en svårighet. Men det är kanske en bra övning också.
Men Jennifer var så här, vänta nu här, ja, man är separerad, så även om hon har varit med så hade inte jag sett henne på 10 dagar. Så och det är ingen, vad ett fint ord, inga sexuella aktiviteter heller, obviously då. Så det, nej, det är nedröstat. Så, av mig också när jag tänkte efter det där. Men, nej, men så det blev lite slentrian och det var någonstans där som... vad ska jag säga, ändå den största läxan var att faktiskt börja vara tillfreds med tystnaden. Alltså hur många gånger har jag egentligen suttit med i respektive och bara varit tyst? Alltså inte kolla på en film. Inte, alltså bara, det är ju awkward. Du är okej med det. Nej, men det, för mig var det jättesvårt. Det tog 2-3, efter en månad skulle jag säga, då började vi hitta nya samtalsämnen. Jag blev okej med att sitta tyst med mig själv. Bara en sån sak. Alltså man kan gå på en yogaklass, men då är det ändå, det är helt annorlunda. Då gör du ju grejer. Men jag, den största behållningen var de 2 månader som följde där, som inte var att man gjorde balla grejer och alla de bilderna som jag... har tagit, det är inte på det som jag faktiskt var en stor behållning. En stor behållning var bara att vara. Va. Det var det coola. Så det är tiden. Det var liksom en av de stora lärdomarna egentligen. Den här är väl egentligen den sista. Vad tror ni den symboliserar? Den svårgissad. När jag kom hem sen... Det jag skulle dra också var ju liksom att några lärdomar var att jag tror att det var väldigt bra för businessen också. Det var en att vara tyst och bara vara med sig själv gjorde att tankar och diskussioner och reflektioner poppade upp som jag inte hade reflekterat de här åren tidigare i Mediapilot, så hade jag bara kört. Det var liksom man träffar folk, man closar deals och anställer nya folk och folk slutar. Jag hann inte reflektera någonting. Jag minns att jag vet inte om ni har samma mönster, men jag gjorde innan det här så sparade jag artiklar. Och den här vill jag läsa på Twitter, ser man hur cool. Thomas Moen delar något coolt igen. Så bara den här sparar, den här läser. Nej, jag till och med, vänta, jag skriver ut den. För då läser jag den. Och så, nej vänta, nej men okej, jag tar med den hem. Så tog jag med den hem. Men jag läste den inte. Jag hade inte energin, för när jag väl kom hem och så hade jag tränat. Och så skulle man umgås med frö. Och så skulle jag läsa den. Nej, jag läste inga jävla artiklar. Så det blev ingen input utifrån överhuvudtaget. Men det var när jag väl var ute där och satt på den där stranden, då kom det till mig, då kom lusten. Jag började researcha, jag gjorde det jag hade passion för. Jag, inte för någonting som man tror är ballt eller som man ska läsa eller någon annan säger åt en att läsa, utan bara det som jag själv kom på. Jättemärklig känsla, kanske inte låter så märkligt, men det var jävligt häftigt i varje fall. Och samma sak bara i relation med Jennifer, att kunna ta upp diskussioner även om vi har varit gifta och tillsammans i... 7-ish år så var det diskussioner som vi aldrig har varit i närheten av som vi pratade om när under tystnad. Det var fantastiskt. Så det var en key takeaway. Hur mycket tid är kvar? 6. Ja, får nog sluta lite tid. Jag måste berätta en kul story också. Vi var på, är det någon som var till Kambodja? Det är ett fantastiskt land. Då var vi på en ö där utanför Korong Samloem. Har du varit där? Inget el, inget vatten. Det tyckte jag skulle vara en jävla bra idé. För att jag ville ha ännu mer liksom, seclude, bara tystnad. Liksom. Inget jävla, det fanns ingen wifi. Jan-Arne kunde inte ringa mig. Ingen kunde ringa mig. Men då kom vi dit, vi hyrde en sån här bungalow. Det låter ju så bra. Speciellt en luxury, VIP, bla bla. Och det bara kostar 50 kronor. Kanske skulle ha fått red flag där. Men kom vi dit och så bara... Ja, det var ju en bungalow. Det var precis det var. Men det var wooden liksom sticks. Ja, ni har sett den var. Men den var väldigt torftig och inget vatten och el och sådär. När vi skulle gå och lägga oss så var det... Och så låg vi där i myggnät. Man kunde inte sova bredvid varandra för det var liksom bara singelsängar. Och då lät det som ett jävla zoo. Alltså i djungeln, det var ju liksom... Det var så högljutt. Det var bara... Och djur, fåglar, även vad det var för djur. Men jag bara, nej, nu bara hålla käften. Och då var vi i det här stadiet, vi var fortfarande lite irriterande. Jag inte riktigt kommit liksom igång med snacket. Men då, det här djupa snacket. Jag somnade i alla fall, jag vet inte om hon somnade. Mitt i natten så vaknade jag av. Nu är det så här geckoödlor, de här små rackarna. Söta, jättegulliga. Men ta det gånger 100.
Och så bara, fast elakt. Och du vet, och det lät som att det var typ en meter från mig, så jag vaknade så här. Och så jag bara, det är bäst jag håller käften. Vad är det där för något? För jag får inte säga något, för då kommer bara Jennifer be mig gå upp och liksom kill that mother. Så jag höll käften. Dagen efter sa ingenting, vi vaknade upp när liksom, nu tar vi båten därifrån. Hon var inte nöjd med det. Så jag bara, fan, hörde du den där eller? Hon bara, are you kidding? Hon är amerikanska. Are you kidding? What kind of freaking animal was that? Och på vägen bort till båten så hör jag det här ljudet ifrån in i någon trädgård. Så jag frågar en dude där, hey, what the hell? What kind of animal is that? Jag kunde inte se den. Ah, giant lizard! Giant lizard! Miniature crocodile, då var det en sån här jävla, den äter barn. Och den hade liksom smitit upp och var där i liksom, ja, side story, men jäkligt kul. Okej, två minuter ska jag försöka wrap it up. Men det sista då är väl den här, och en lärdom jag har är att försöka skapa tid. Nu är jag tillbaka till det här. Jag kom tillbaka i mars ungefär. Och då dras man in i det igen och det är lätt att bli addicted. Jag kollar på tennis, jag följer varenda en på Twitter och det liksom... Då har jag börjat blockera tid i mitt liv. Det har blivit liksom ett sätt för att inte dras in i gamla mönster och bad habits eller vad man ska säga. Så det här symboliserar matlagning för mig. Det är min grej som är liksom att stå vid spisen när jag kommer hem klockan 6 och laga mat till 11:30 och äta middag. Själv då, det är bland det bästa jag vet. Och det är helt tyst och jag bara står och... Ja, det känns som jag jonglerar, fast jag kan inte jonglera. Men jag lagar mat och det bara händer. Men samtidigt så tänker jag, det är en fantastisk... Ni alla har väl det ni har passion för och diggar också då man kommer in i det spacet. Jävligt gött. Så det har varit lite förändringar i min lifeplan efter resan. Så min sista grej är väl egentligen bara en tankeställare till alla här, att jag tror det var med, hur är Stefan att prata med dem, med att världen är uppbyggd, det händer så snabbt, och som du pratade om också med medielandskapet, att vi är inte byggda för att hantera det. Systemet vi har byggt upp runt omkring oss är byggt för en Charlie Chaplin skruva muttrar och liksom en sån typ av business. Jag är en kreativ människa, jag behöver inspel, jag kan inte bara liksom jobba på det sättet. Så att, min grej är väl egentligen att jag tror att det behövs skapas en ny modell, i varje fall i kreativa sällskap, där man jobbar med såna här frågor. Jag kallar det för min wise plan, det är liksom min arbetsnamn. Kolla upp en konferens som heter Wisdom, jag gör lite reklam här också, som driver med såna här grejer. Det är en stor rörelse som är på gång, som håller på med, som är precis tvärt emot. Jobba hårt, tjäna pengar, liksom det... Jag tror inte det är hållbart, speciellt ju mer det kommer mer och mer kanaler, mer och mer impulser. Disconnect. Tack för mig.